Vi har ju Thomas med på en annan länk här. Han sitter i Börkenäs på en lägerskola. Men jag hoppas Thomas du ser oss och hör oss bra. Jag både ser er och hör er. Hoppas ni hör mig. Jo, det gör vi. Välkommen med Thomas. Hoppas du har det bra i Börkenäs. Det har vi kallt och bra. Okej, vi ska börja på lite här. Alltså, vi ska då presentera Vörås digitala lärsteg och jag har med mig här Annika Ekblad. Hoppar rätt kort lite vem du är. Annika Ekblad och jag jobbar i år med projekt som vi har kallat Digi-äventyret inom småbarnspedagogiken som jag sen berättar lite mer om. Ja, och jag heter Jari Niemela, jobbar som IKT-pedagog i Vörås kommun. Och Thomas, kan du kort presentera också vem du är? Jag heter Thomas Södergård, jobbar som klasslärare i Vörås kommun men även som tutorlärare och varit inblandad i allt möjligt inom den digitala i Vörås kommun. Ja, då tror jag vi går då vidare. Vi började här för, ja det är kanske 2 år sedan vi började uppdatera våran lärsteg här i Vörås kommun. Vi hade ju en sån där traditionell lärsteg tidigare som var mappad i en mapp någonstans i någon hylla i kommunen. Och den här skulle uppdateras och då ville vi faktiskt börja göra någonting så det skulle bli mer användbart i kommunen. Och vi sammankallade då till ett möte alla tutorlärare, även småbarnspedagogiker med ibland några lärare från olika enheter. Och vi ville få till stånd till någonting nytt, häftigt som skulle tas väl emot i skolorna. Och vi jobbade då väldigt intensivt, nästan ett läsår, att brainstorma och utveckla våra idéer och få fram bra lösningar. Och i fjol, då, ja, ungefär för ett år sedan, då, så fick vi då vårt färdiga lärsteg. Och det utmynnade i 2 produkter som ni ser här på skärmen här. Så har vi då en övergripande plan som vi har ut på alla skolor. Och så har vi då också handböcker. Alltså vi skapar till ett tillbehör också med handböcker som berättar kanske lite mer detaljerat vad de här olika begreppen betyder och hur man kan jobba på skolorna. Jag skulle kunna ta den här online-versionen här av lärstegen så ni får den lite tydligare. Så där borde ni se lite tydligare hur den ser ut. Och jag kan då kanske ta lite här först. Vi ser också att vi har som iPadar som vi använder i småbarnspedagogiken och förskolan. Vi använder också iPadar i årskurs 1-6. Där har vi det. Och i högstadiet och gymnasieskolan så använder vi då bärbara datorer. Och här har vi då gruppera lite då. Det är som en progression i hela barnens lärsteg. Så det är för en progression från småbarnspedagogiken till gymnasiet för våra elever här i Vörås kommuns skolor. Jag ska ta och minska den lite så ni får en lite övergreppsbild där. Då har vi också satt med en årsklocka. Som ska då göra det lite lättare för lärarna att kunna implementera den här lärstegen på sina skolor och sina klasser. Till exempel om vi tittar där på den där blåa kakbiten Microsoft 365. Så då hittar vi också små blå pluppar på den här lärstegen. Vi ska gå där mera till grundskolorna där. Så då vet det är lättare för lärarna att veta vilka ämnen de ska tangera i Microsoft 365-kakbiten. Till exempel då, om vi kollar på årskurs 1-2 där på dokumentation så har vi då skapa mappar och strukturer. Då är det OneDrive vi tänker förstås då på att eleverna ska kunna lära sig det på årskurs 1 och 2 och skapa lite mappar där de ska börja spara sina material de gör i skolan. Vi kan stänga ner den där och gå tillbaka till presentationen. Vi kan gå vidare till, ja jag kan berätta också att
innan den här lärstigen trycktes upp som planscher så skickade vi faktiskt ut det här till alla skolor. Så att de som skulle få vara deltagande eller vara med i processen med den här lärstigen och ge feedback på det här utkastet vi hade gjort. Och det var väldigt omtyckt att vi fick också säga till vad de tycker om det här. Och vi fick jättebra feedback på den och vi utvecklade lärstigen ganska mycket efter det också. Och den här tog vi då i bruk i augusti 2021, så den vi har snart haft den här då i ett år. Och målet med den här lärstigen är nog att just att vi ska förbereda våra elever för de här förväntningarna samhället har på eleverna när de kommer ut i arbetslivet i framtiden. Vi går vidare där. Där har vi en lite bättre bild på årsklockan. Vi har ju då delat upp de här kakbitarna då i lite olika skeden. Att eleverna kommer ju då förstås till skolan i augusti. Och då kan det vara bra att introducera och värma upp den lite med Microsoft 365. Med lite Word-övningar och lite OneDrive-övningar och Teams och sådana grejer. Och så går vi då vidare till lärplattformar. Det är då fördjupa sig lite i Teams och vissa använder lite Showbiz och kanske lite Polyglutt och NOM-appar och sådana grejer som de använder. Och så går man då vidare bara då i programmering och kreativitet och så vidare. Och då har vi då förstås allmänna IKT-kunskaper ska ju tangera hela läsåret samt bedömning. Det är jätteviktigt att vi har återkoppling till deras arbete hela läsåret. Och då har vi då lite exempel på de här digitala lärstigarna då handböcker. Och vi har ju då gjort en för småpedden och en för lågstadiet 1-6 och en för då högstadiet och en för gymnasiet. Och vi kan ju öppna kanske den här handboken då för lågstadiet. Får ni titta på den? För den ser ut då är det en typ av ett häfte då som tangerar de här begreppen lite djupare, alltså enkla övningar, vad de kan göra till exempel då inom årskurs 1-2. Att vad betyder det att vi ska kunna göra där på ettan, tvåan då, inom systemhantering eller dokumentation. Och bläddrar vi vidare där då, vad som förväntas vi ska kunna inom dokumentation i trean, fyran och femman, sexan. Och vi har ju då förslag på olika appar också som de kan använda då. I de här olika begreppen inom, och här har vi då lite mera samma del av planschen bara när det gäller lågstadiet förstås då. Och där har vi då med också nätetikett, ergonomi och datasäkerhet. Vi har valt att kalla det här NED. Och det är då lite övningar på vad man kan göra inom den, och så har vi då programmering, analog programmering och övningar till det. Och så lite digital programmering vad man kan göra då 1:an, 2:an, 3:an, 4:an, 5:an, 6:an. Och så lite portfolio då, eller hur vi dokumenterar våra jobb inom Teams eller Showbiz eller OneDrive då. Har du någonting Tomas du vill tillägga där eller var det OK så där? Jag tycker att du har täckt det ganska så bra, sen behöver jag tillägga desto mer. Okej. Vi går vidare. Jag tror Annika, du får berätta lite vad ni gör. Ja, som sagt, Digi-äventyret jobbar jag med i år och det är som med projektpengar som finansieras av statens specialunderstöd som en del av utvecklingsprogrammet Ny litteracitet. Och just med att utveckla en god pedagogisk verksamhet med tanke på medialäskunnighet, digital kompetens och programmeringskunnande inom småbarnspedagogiken. Så får du byt. Och här är lite hur vi tänker att vi lägger fokus på delaktighet. Vi tänker på pedagogerna. De får stöd och handledning och ni ser här lite fler punkter och sen också att barnen förstås ska vara delaktiga och också att vi får vårdnadshavarna delaktiga. Och för att skapa
möjligheter för ett lärande, kreativa lärandeprocesser där man tillsammans med barnen utforskar och testar. Och att vi är ju inom småbarnspedagogiken, så att vi ska också komma ihåg att det ska vara lekfullt och det ska vara roligt, men att vi har ändå ett tydligt syfte med det. Så folkligt. Mm. Och för att vi ska lyckas med det här, så det är ju ingenting som man gör på en kort tid, och man gör inte ensam, utan vi tänker att vi behöver ha en tydlig organisation som möjliggör för struktur. Vi behöver ha helhetstänke med, röda tråden hela tiden, ända från hela vägen genom alla. Och samarbete och kommunikation, och liksom gemensamma ställningstaganden, så att vi alla vet vart är vi på väg och hur gör vi, och att det finns möjlighet att få stöd och handledning och hjälp, och vi vet vem vi kan svänga oss till. Mm. Och som Jari redan visade, så den här digitala lärstigen och den här handboken för småbarnspedagogiken och förskolan, så är ju konkreta verktyg som vi liksom har väldigt konkret att vad ska vi jobba med och hur ska vi göra det här med digitala. Men för att vi ska få koppla ihop det här digitala med allt det annat som vi gör, så tar vi också med, och det här är som vårt dokument som vi använder annars i planeringen och lärandeprocesser i småbarnspedagogiken, att lika naturligt som att vi får med allt annat, så får vi också med det här digitala på ett naturligt sätt, att det ska finnas ett syfte och att faktiskt ge ett mervärde. Att det är ingenting som vi gör en dag eller en vecka och är en kul grej, utan vi kopplar ihop det med lärområden och kompetensområden. Så får du byta. Kompetenserna som Jari också pratar lite om, att som de sen behöver i framtiden, och är också det som vi tänker och sätter fokus på inom småbarnspedagogiken, att vi ska vara kreativa, vi övar samarbete, vi kommunicerar, vi tänker logiskt, vi har problemlösning, att vi jobbar inte bara, vi sitter inte med iPadar och spelar, utan vi gör en massa, och vi har fokus på också de här kompetenserna som barnen sen behöver. Så får du bit. Och jag ska ändå säga om det här planeringen och det här pedagogiska syftet också, att processerna är ju det som är viktigast, att vi faktiskt testar, och vi kanske lyckas och ibland misslyckas vi, och att det ska få ta tid. Här har vi bilder från skogen och kopplar ihop med det här digitala. Det här mitt i bilden, så ser vi att de bygger mandalas, och vi har tidigare jobbat med mönster inne på avdelningen, och vi fortsätter utomhus. Sen så har vi också digitala verktyg som ger mervärde här. Vi kan samla material och vi tar skogen med oss in, och vi fortsätter och kopplar ihop digitalt och analogt. Så ja, vi har ju märkt att det finns ju ganska stora utmaningar, alltså hur du kopplar ihop det här pedagogiska och digitala. Ja. Och det jobbar vi ganska hårt med. Jag tycker att Annika har lyckats väldigt fantastiskt med det här, hur man kopplar ihop det här jobbet. Men du får berätta vidare. Ja, här är bygg och konstruktion. Vi hade som tema närmiljöer, vi jobbar med kartor och vi ville lite utmana den här bygg- och konstruktion. Så kan du bygga högt, så det här är bildat då från närmiljön, kortstenen vid Mirka-fabriken i Oravais som låg nära då daghemmet. Och i klossarna, jag minns inte vilken sort, men för att lite utmana byggandet, hur högt kan ni bygga? Det här var femårsgruppen. Och sen så filmade och fotade och dokumenterade. Samma sak, så fick de uppdrag att bygga en bro. Och den här bron skulle vara byggd så att det skulle också klara att köra en bil över, en leksaksbil över. Och de filmade och de berättade och på det viset. Och det här fanns ju uppe på avdelningen hela, ja, flera veckor.
Och kan du bygga en pyramid, så där har vi QR-koden där, så fanns också upp på väggen, och där så är det länkat till YouTube och en instruktion på hur man bygger en pyramid i Lego. Mm. Och här är den sista bilden, så där har det byggt och så introducera Bluebotten, att vi bygger banor till Bluebotten. Vi kombinerar alltså digitalt och analogt. Mm. Så får du byt. Sagor och digitalt berättande. Kluriga hörnan är på avdelningen där det är treåringar. Det finns QR-koder och de är länkade till sånger om olika djur. Det finns sagopåsar, språkpåsar, QR-koder. Vad som inte syns på den här, så har de också en danshörna där det finns QR-koder och treåringarna tar iPaden och skannar, och så kommer det in någon häftig musik och där finns kjolar och allt möjligt rekvisita att de kan utforska på olika sätt. Den här mitt i bilden, så det är, vi jobbar med Play-Doh. De här figurerna fick egna historier och sen så kom barnen själva på att men vi kan ju göra en gemensam saga. Och ni ser kanske på bakgrunden där att vi har jobbat med närmiljön. Vi har ritat kartor, för här är också kartan hur de ska slippa till slottet sen. Och det här hela så blev sen en film i clips. Och kombinerar vanligt material och apparna som vi kan använda. Vi behöver inte använda hela tiden, men Puppet Pals, där har barnen gjort egna sagor. Green Screen, Book Creator och Polyglott. Och så får du byt. Här är kreativt skapande. Vi målar med penslar, med händer, med fötter, med bilar, med bluebottar. Och det som inte syns här, så de här små händerna som är jättekladdiga. Och jag tänker att föräldrarna får hem den här teckningen och kanske tänker att jaha, okej. Men mervärdet i det här, så det var faktiskt när jag såg när pedagogerna hade filmat vad barnen sa när de satt och ritade, och liksom att då gav ju nog den här filmen och den här dokumentationen ett mervärde både för föräldrarna och för oss också. Mm. Och så vi jobbar på många olika sätt. Där är ju sista bilden kanske lite otydlig, men om ni tittar noggrann där så har du en penna fasttejpad på bluebottarna och tecknar via programmeringen där. Mm. Det är femåringar som som ja, ska vi gå vidare? Ja. Och analog programmering. Från ritning till egen robot. Så där är också femåringar, multilink, och vi gjorde ritningar, de byggde. Sen så fotade de och sen så fortsatte vi en annan app. Det syns inte där, men den där lilla bilden, så vi har satt in mun och ögon och gett röster till de här robotarna. Det var fantastiska berättelser som börjar från en ritning. Och dansprogrammering. Jag tror de här tjejerna, så de hade mina dansprogrammeringskort räckte inte till, så de gjorde kanske 50-60 egna och sen som vinnade ut en melodifestival, så de hade uppvisning. Så och ja, jag tror du får byt. Och här fortsätter vi med analog och dansprogrammering, mönster, vi kopplar mönster till rörelser och sätter till musik, och så att vi kopplar ihop också rörelse och ute och inne, och så du får byt. Här är också ett steg, och ni ser pilarna här, så där börjar vi lite ha att hur ska man trycka och varför far den inte dit jag vill. Och problemlösning, men på ett lekfullt sätt. Och så. Härifrån just att de jobbar med det. Och sen så har vi kopplat ihop med hemlägen som inte användes så mycket. Vi funderat vad skulle vi vilja ha där istället. Det blev ett café. Okej, så programmerar vi först att vad ska vi gå till café och köpa, och vi hade givetvis pengar och vi hade prislistor och en kassaapparat, och de tog egna roller, och den här leken fortsatt
många veckor i, som egen regi. Så att vi på så vis försöker koppla ihop. Så tror jag att vi får byt. Då kommer vi till skolan. Ja, där har vi en av våra tutelärare, Minna, som vi har här gjort en, vi har skrivit en egen saga. Och nu ska den här då sagan bli levande, alltså en levande animationssaga. Och här går hon då genom grunderna i programmet Scratch Junior. Och då börjar eleverna då programmera och göra en sån där animation av sin egen saga då. Det blir en sån där living book som vi kallar det då, som de fick då presentera för varandra och visa. Och det här var årskurs 3 vill jag minnas det var. Och i de högre årskurserna då så gjorde det lite en sån där modern PowerPoint-presentation. Så här presenterar vi då till exempel de olika länder och olika sevärdheter i de olika länderna. Och genom att då programmera Makey Makey i Scratch så när man trycker på de här små knapparna så spelas en presentation upp på datorn. Och här skulle jag kunna visa, vi tog ett, det är en lite dålig videokvalitet där, men jag kan ju visa er hur funktionen, hur den ser ut i verkligheten. Då borde ni se lite här hur Norge presenteras. Där har ingen ljud med, men här har de gjort då en kort presentation i Scratch. Och då när de klickar på de här planscherna då så visar de här olika sevärdheterna på skärmen. En liten annorlunda variant på hur en PowerPoint-presentation kan se ut, men med programmering med i bilden där bara. Och går vi då vidare, här har vi då bara lite bilder från övningar som vi har gjort med Bluebottar och med M-bottar i skolorna. Lite sådana lekfulla tävlingar som vi har haft. Och klockan tickar så jag bläddrar framåt. Här har vi också, vi har till exempel Osmo Coding som vi har en uppsättning av som roterar bland skolorna. Som är väldigt uppskattat också. Alltså det programmeringsgrej för de lägre årskurserna. Och här har vi också Bluebottar där vi har lite äventyr med. Här på stora bilden har vi Thomas. Här drar han en musiklektion. Och här då använder vi också Scratch och bygger ihop ett litet pianospel. Som följande bild får visa här att när du trycker på de här olika färgbollarna här så spelas en skild ton upp. Och där kan man då komponera egen musik då med Makey Makey och Scratch. Vill du tillägga någonting där Thomas eller? Jag tror tiden tickar på, men det är ju i princip att det är väldigt, väldigt effektfullt sätt att få eleverna att skapa ett eget piano än att trycka på ett vanligt piano. Mm. Och där bilden till vänster då så hade vi en så där litet äventyr med Buster i box, alltså temat läsning. Och vi fick då olika karaktärer, sagokaraktärer att läsa sig in på och ta reda på lite olika innehåll i sagorna och klura ut, och vi hade olika problemlösningar där då, att man måste läsa genom de här böckerna eller de här häftena som vi gjorde. Och vi hade även material som digitalt, att man kunde scanna en QR-kod och då läste en saga upp eller en video visades, eller kom lite matematikuppgifter ibland. Och på basen av de här olika ledtrådarna så fick de ju då fram en kod, då, en tresiffrig kod för att kunna lösa upp följande låda. Och där har vi då kombinerat då traditionell läsning med lite digitala läsningsövningar också. Och det där var väldigt uppskattat i skolorna. Det där var i stora drag lite hur vi jobbar i Vörå. Vi har mycket att lära oss, men vi känner som vi är väldigt god på väg tycker jag. Och det här är ju nog som då ett första år vi kanske jobbar lite mer digitalt än vad vi har gjort tidigare tack vare den här lärstigen och de här handböckerna.